Chai. JimGrossisten.com, your number one protein supplier. Jump. So there, what's up? Nu är jag i Norrköping. Ska iväg och se om jag kan få klippa mig lite snabbt här på stället som Linda rekommenderar. Och senare idag blir det av till Stockholm och Delta Gym. Stora för gymgrossisten. För Delta Gym, 425 år, så är det lite goodie bags från gymgrossisten och lite sånt. Så det kommer nog bli en bra helg. Eller träffa en del av det där kanske. Så nu är här i Mirumgallerian i Norrköping. Dra ner och se om vi hittar MK-salong som förhoppningsvis har tid att fixa till mitt hår. Fick en tid om 15 minuter, nu är det typ 10 minuter kvar kanske. Så vi får det här fixat. Så det här håret fixat, vad tycker ni? Lite ovan när man ser sig själv så här direkt efteråt. Man är så van, hur man ser ut. Lite annorlunda styling, lite högre än vad man brukar ha. Kanske ändå det här lite. Ja, så man ska shoppa någon mat som vi ska laga också. Och lite kyckling färdig. Vi ska laga någon lunch innan vi åker. Nu är klockan 11.40. Oj, vad klockan är. Nu är väskorna packade och vi är på väg till Stockholm. Så ja, om ni undrar vad det är som låter här i bakgrunden så är det Linda som letar engångsbestick. För såklart har vi med matlådor. Och NGI-väskan är överfull. Och så lite kvällsprotein till ikväll. Dator. Nu har vi packat in allting här bak. Det är fullt. Och Linda har klivit in i bilen. Instagrammar. Så nu ska vi bara köra till Stockholm. Så nu ska vi köra. Jag ska köra. Och Linda får sitta och instagramma eller något. Filma. Ja, är du taggad för en helg uppe på Delta då? Ja, det är jag. Det ska bli skitkul. Hej. Nu är matpaus. Vi är väl halvvägs till Stockholm från Norrköping. Mm. Det är inte bara ris, även om ni bara ser ris. Det är kyckling där under också. Men jag ska inte äta allt det här nu, tror jag inte. Det blir lite mycket. Hej på er. Nu har vi fått en parkering till och med. Se, det finns lediga platser och det är precis utanför Delta. Så nära och bra. Och Linda är jättetaggad på att träna. Mest taggad på att gå på toa. Ja, jag är taggad på att ta BVO och sen träna. Jag är taggad på att se om jag har fått mat. Just det, Fitness Meals kommer hit med våra mat. Sen, och de har fått en leverans med. Här är våra mat. Det här kan vara goodiebagsen från gymgrossisten kanske. Så let's check. Nej, det är Delta Nutrition tror jag. Let's get into Delta. Så här ser ni några av goodiebagsen som ska delas ut imorgon. Och ner på Delta hittar Arskan och tränar honom och ser vad han vill köra. Så att han körde axlar igår så troligen blir det typ armar idag. Vi börjar med triceps, så följer på Arskan bara så fan som övningar. Som ni ser Arskan också, nya räke joggers. Sitter jävligt bra på honom, snyggt. Det är bra det. Det blir jättebra. Det är något som rör sig eller vad? Jag tror det. Så det är Arslan som är i form av oss här. Visa lite. Grymt. Han ska posera imorgon. Han är gästposering. Ja, är det här borta eller? Ja, det är där borta. Borde posera den här. Här har en speciell tricepsövning. En personlig favorit faktiskt. Jag kör den inte så jätteofta, men den är jävligt skön. Se till att trötta ut triceps med någon övning innan den här. Så tar det jävligt bra. Så, min off-season igång också. Dags att gaina. Tonight is the night we'll show the world.
you're made of. Tonight is the night we'll go. There's nothing we're afraid of. We will be legends. We will be växa, så vi hänger på en tia till. Dags att växa. Japp. Linda kör alternativ övning. Femma till på. Oj, oj, hur ska detta vara? Jag ska inte önska den lätt. Nej. Aldrig, inte chans. Eller? Warrior face. Det är sant faktiskt. Biceps. Här ska jag visa ytterligare övningar.
allra sista repsen på sitt sätt här. Bra Linda, bara kramar ur sista. Jag vet inte vad hon sa, men det var något motiverande tror jag. Och... bra biceps. Räkning. De fixar käk till mig och Linda. Så check this out. Perfekt. Tack så fan. God morgon. Nu är det lördag och vi ska ner och äta frukost. Det är 25-årsjubileum idag, lördag på Delta Gym. Linda är vaken också. Vi är faktiskt inte ens nere med frukosten. Den har varit uppe en halvtimme kanske. Så... inte ens hungriga. Lite. Så ni kommer få review på den här frukosten. Bedömning mellan 1 och 10. Så sedan landar på 8, vad det nu var som det stod på booking.com. 8,8 någonting. På 11 en börjar. 11 en börjar jag. Ja, det blir spännande. Så det är fullt med olika müslis. Frukt, yoghurt, där borta har vi varmt, ägg såklart, färdig gröt till och med. Massa. Vadå, är det inte havregryn i? Jo. I gröten? Är det havregryn? Nej, jag menar, är det lite kanel i? Är det havregryn? Nej, knappt. Så det fanns pannkakor, det är direkt en pluspoäng. Yoghurt ska jag egentligen inte äta med, vad fan. Och såklart kalkon får bli en del, extra protein, lite bröd. Det där vet jag inte vad det är, men den ska såklart inte äta för det där ser onyttigt ut. Linda däremot, hon är betydligt nyttigare. Det är typ... ja. Nyttigt. Nu har röd näsa, jag har varit ute i en minut. Så det är lite kyligt och blåsigt. Men vi är på väg till Delta efter att ha hittat en parkering. En liten bit ifrån, inte direkt utanför. Så vi lämnar matlådorna i bilen så är de kalla och fräscha. Linda rappar lite. Lite Dubai-rapp. Får jag höra? Dubai-rapp är också på mig. Nej, så vi får se. Den arabiska lite, kan inte jo, hon kan alla språk. Franska pratade hon i hissen i morse till exempel. Bonjour. Så nu är flaggan på väg upp. Det är röd matta grejer. Tjena. Snyggt. Ska vi lägga på andra sidan? Fötterna mot kylten, kan det vara mot kylten? Det välkända handtaget. Så, nu.
Nu är vi inne på detta och kolla högen här bakom mig. Stort med goodiebags från Immunisystem. Vi kollar vad det var i. Det var en proteinbar, en Good Life, någon sandwich på i 80 och så var det en shaker. Vi har våra möten och ställer alla ut. Noppo. Det är samma smaker i alla påsar. Men var är alla optimum? Linda ville få optimum. Nästa gång kanske jag ska fixa goodiebag. Så det blir good feedback. Det här är bra. Det här är bra. Missar precis hurraropen för Delta 25 år. Du vill ta handen? Ja. Så nu är matpaus, matlådor från Fitness Meals, Pepsi Max där. Jag dricker ingenting. Det är tävlingsdags här nere i källaren på detta. Jag kör dips, chins och bänk på kroppsvikt och flest reps vinner totalt antal reps flest på de här tre. Och det här är uppe av en cardio champ som står och kör. Så nu ska vi ner till källaren igen och kolla vad jag hittar. Den nya Noppo, så vi måste testa den här. Och det är dags för posering. Ashkan ska posera och ja, vi får se vilka mer som poserar. Så nu är det nedsläckt i lokalen och rökmaskinen är igång. Så, Linda köksland. Jag vill inte bygga en byggarfysik. Så jag kör bröst med Kalle. Thank you.
andra dagen på frukosten är, kolla in talen med det. Det är typ rörlig bild, filmat någonstans, vet inte var. Fint vinterlandskap. Men nu ska vi in och kolla vad jag ska äta på frukost. Äta på frukost, äta till frukost. Kör gröt med kanel såklart. Någon blåbärssylt. Lite bröd. Sen så tog jag de här för sin skull bara, såklart ska jag inte äta det här. Skulle jag. Lite kalkon, skinka. Och salami. Linda äter... Jag ska prova bröd. Banan och någon sojayoghurt. Havre tänkte jag säga, men soja, okej. Okay. Gött. Are we rolling? Yes, we are rolling. Så, nu har jag testat de här tre fina bakverken. Massproducerade vinerbröd och små kanelbullar. Det här var en, kallar man det, smördegsbulle. Den var god. Den här var inte så god. Den här typ hallon, sylten smaka. Nej. Den här var god. Men de smakar ju som vilket billigt bakverk som helst. Det är bara att de är söta som jag kommer gå. Linda testar bröd istället. Testade de här två plus en till som är, troligen var det godaste då, det som inte är med här. Den försvann. Eller? Det var så mycket nötter och, eller nötter är ju inte bara de här, men det är en massa fröer. Det är nice. Det var mörkt, det var med någon form av, jag tror att det är någon form av, om det är stjärnanis, eller det är anis eller någonting i den. Smakar lite så här. Nej, det är nog fänkål, tror jag. Den var god. Mm. Här är också någon form av massproducerad. Fralla. Nej, men den var god. Eller den har jag inte provat. Men den andra var god, det var någon surdegsbröd. Vi hittade en parkeringsplats där vi parkerade igår också. Så lite pass på Delta Gym idag. Blir det ben. The best. Mess with the best som Deltas slogan är. Så, lite böj kanske. Kanske någon benpress. Något mer. Lite utfall. Lite utfall. Så gynstolen. Ja, där kör jag en del. Ja. Så kolla, jag är som en turist i Stockholm. Här har vi hus. Och ja, lite grått väder. Gymbägen såklart, Shea Nutrition. Den är helt fylld med bananer, skor, BCA här. Ett lyftbälte och något. Riskakor har jag till och med. Någon tischa, ombyte. Allt jag kan tänka mig. Nu är den pekingledig. Så dagens PV körde en Mr. Hyde från Pro's House med smak cotton candy. Det sa jag från Olymp. Perfekt. Så vi börjar med en passet med böj. Håller på att värma upp lite. Kört två set där. Lindas andra set körde ett med bara stången innan. Nu kör vi 10 kilo varje sida. Och i bakgrunden ser ni Frida Sjöström ligger och pressar. Tja, Linda tycker jag ska berätta vad jag tänkt. Som ni vet, jag tänker inte så mycket. Eller gör det, jag pratar inte så mycket. Men i alla fall, jag har tänkt att jag stegar upp biten. Eftersom det här försörjningen så är helt kallt. Så... Jag körde första sätet med bara stången som såg inte väl, sen körde med 10 och 20. Och sen kanske vi landar på 250 kilo, 10 rappare eller någonting. För Linda då? Jag ligger där kanske på 350 kilo eller någonstans. 12-15 reps. Nej, inte riktigt.
Kom igen. You got an ambition, we got a prize. When you hear this sound, you can't deny. You are so high, out of your mind. To be this inside, your heart, the feelings were stronger than you. We got a fight. Jag har alltid något riktigt att säga, heller. Nej, nu har vi kört. Dina kör fyra, sätt här. Då kör vi tre. Jag tror att gå på pass. Slappigt. Nu ska jag med den. Du vet, när man är på jobbet så har man så hela tiden, typ så. Borde jag dragit? Det känns så här 15, 12, 10, 8, 6, 4, 2 repetitioner. Och nu när jag flåsar så är det för att jag precis körde och... Ja, jag har inte så bra kondition. Så det låter alltså innan man ens har kört fettet. Vi kör varannan. Varannan kör vi 15, 12, 10, 8, 6, 4. Nu kan vi kunna vila emellan. Nu kör vi vanligt. Helt vanligt sätt. Bara pusha på lite tyngre. Jag ska försöka få lite mer kontakt för mina glutes. Pontus ska ha mer kontakt framsida lår. Varför han har fötterna mer i mitten. Jag kommer sätta mina fötter högre upp. Litet knix. Jag kan också sätta fötterna olika brett. Bredare, längre upp, mer baksida, mer rumpa, tajtare ihop, mer framsida, längre ner. Snyggt! Så vi kör lite vanliga benpressar in också, typ 20 reppar, 20-30 reppar tror jag på. Nu går vi över till ben curls. Supersätt där, sittande med liggande, det är min specialitet. Kör alltid dem. Och tar skitbra på hemsen. Så det är tips. Se om vi får fokus på Linda här också. Det är det. Såklart. Jag brukar ligga på typ 12 reps på båda övningarna, ska jag säga. Så jag kommer att köra några benspark här också. Så det blir typ som ett triceps, två baksida och en framsida. En dusch efter passet. Nu är det andra bizarrchecken för inget proteinpulver med mig och så kör vi en matlåda från Fitness Meals om en stund. Och bara till att säga mer. Jo, vi kör en banan också. Två bananer i väskan, så en banan till mig, en till Linda. Om hon glad, annars kör jag två. Jag har riskakor också, så carbs finns. In your heart.
feel paralyzed.